Klockan är strax efter 9. Vi ser hur lång tid det tar till Mora. Tack. Ingen blåbärssoppa idag. Det är gött att slippa grusvägarna.
jag spångar. Nej, en till. Det är fint där. Ja. Det är GPS i alla fall. Yeah.
Det var en seg backe den där. Kvar nu.
det fina skogsvägar här. Ja, väldigt fint. Evertsberg. Välkommen till Mora, står du. Nu är vi nästan framme då. Ja. Oj, lite gegga också. Vad roligt. Ja, det är
thailändska bärplockare. Ja, jag tror det. Oj. Nej, bra. Ja, det är jävla skitjobb. Ja, du. Vi backar igen. Nu blir det spärr. Thank you.
Ja. Hej. Ja, det är samma. Ja, 2 mil kvar då. Vatten, du, jag fyller på vatten här. Jobbigt. Ja, nu börjar det kännas faktiskt. Trevlig backe där. Ja. Det är den på talningen. Ja.
stretch ut lite bara. Ryggen och känner jag av det här. Kurs, men det gör jag ofta. Kilometer. Ja. Det är det då. Ja. Bara finalen kvar. Thank you.
Har du kört 10 mil då? Ja. Kilometer. Ja. Jag vet inte vart vi ska någonstans bara. Thank you.
Va?